Chevy. Vänga. Ihop med händerna. Kom igen Sahar, sida Sahar in. Låt gröta inte som ni börjar med henne. Sida sen in. Kom igen Sahar. Där ja, yes. Bra Maris. Där, i bestagen. Slå hakan sen spark huvud. Bra Maris. Sida vägen in. Sida vägen in. Sida vägen in. Bra Maris. Igen, igen. Där. Där ja. Igen. Kör på, driv, driv, driv. Bra Boris! 100%! Följ upp! Följ upp! Upp med dig då Boris! Där ja! Kör igen Maris! Jag har inte fått hållat på er och visar sig att svara. Där ja! Men det var lite det här kvartalets ställningsverksamhet och det faktiskt ställer lite grann. Så ja Maris. Där ja. Bra jobb. Bra jobb. Och igen. Där ja, igen. Pull upp. Och där ja. Hej! Knä, knä! Där ja! Igen! Hela vägen Maris! Ja,
Adis. Nej ja. Bra jobbat, Madis! Nej, ja! Bra, Madis, kör på! Indian.